Han hade en otrolig vänsterfot och han var väldigt kvick. Man trodde man hade han och sen helt plötsligt var han borta. Så att för mig måste vara en av de största jag någonsin har spelat med. Och, men det var, han hade något speciellt. Han hade en balans som var helt otrolig. När han var på planen. När man ser Maradona spela på den tiden och hans satthet och hans kraftfullhet, så det är inte så många spelare som ser ut som Maradona idag, som han gjorde när han var som bäst. Hur utnyttjade han sin kropp till att bli så där bra? Jag vet inte, för mig han är en naturbegåvning ju. Och sen hade han ju teknik av denna värld och han var ju snabb ju. Och sen hade han ju en vänsterfot, alla visste att han kunde inte göra mycket med högerfoten, men ändå lyckades han ändå vrida och vända på det, så han hade sin vänsterfot. Varför tror du att Maradona som både spelare och som person blivit så stor och så uppmärksammad långt efter sin karriär också? Det är väl lite skandal och sånt, det är många som skriver om det, men jag anser fortfarande att så är livet och så blir det, och sen har han gjort många bra grejer och det kan man inte komma ifrån. Hur kommer du minnas honom då, Robert? Att du minns ju matchen mot England när han drivlar bort hela laget ju. Terribucci, alla är ju borta ju. Även om man gör med de första målen med handen. Men det bryr man sig om efter det. Att, och sen var han ju en fantastisk spelare. Och alla ville ju byta tröjor med honom. Det gick inte för någon. När du var i Italien, i Bergamo, i Atalanta. Snackades det mycket om Maradona då? Det var ju en storhetsperiod. Ja, det var ju det. Att, jag råkade faktiskt träffa en tränare lite senare. I Schweiz. Han visste inte vad han skulle göra med Maradona. För att, han har aldrig haft en sån otrolig fotbollsspelare. Så han frågade spelarna vad hände med Maradona, bara var han tränare. Nej, han bara var spelare på söndagar. Och de vann i ligan ju. Och sen gick det lite sämre nästa år. Och då ville de ha tränat till Maradona. Ja, men jag har sagt det en gång. Att han började träna. Så. Men det var bara det storheten i honom. Och han var ju otroligt duktig ju. Hur kommer världen och fotbollsvärlden att minnas Diego Maradona, tror du? Jag tror de kommer vinna den världskuppen när de vann det i VM:et. Och hans mål är ju för evigt i minnen ju. Och alla vet att hur duktig han var som fotbollsspelare.